allesammans, Bibbetos här, och idag kör jag lite Black Ops 2, One vs. One, på standoff. Ja, och jag möter min kompis Albin, som ni vet, som jag kört. Nej, jag har inte kört manom förut, jag har inte spelat in, men jag har kört manom förut, och vi kör random vapen, men jag vill köra med sniper, men man får köra med vilket vapen man vill. Men jag vill träna lite med sniper. Jävla vill lägga till. Så jag ska köra med vapnet. Se var vi är. Okej, han kör med sånt där vapen. Okej. Men var är han då? Holy shit. Yes! Boy! I got him! 1-1. Var är han? Jag kan inte se honom. I can't see him, but he can vara. Vänta, nej. Se var han. Nej, han är inte där. Jag tycker jag hör honom, men... Oh shit. Oh shit. Fan! Varför gick jag bara inte iväg? Varför gick jag bara inte iväg? Wow, jag suger med sniper. What the fuck? Såja. Där fick vi den, äntligen! Yay! Wow, jag är så jävla dålig med sniper. Se vad den kan... Åh, get wrecked! Nej! Skämtar du med mig? Alltså jag är verkligen dålig med sniper. Ni ser det själva, jag suger med sniper. Så ja. Så man kan vara här någonstans. Jag tror han ska vara här. Jag är inte säker, men
Ge gärna en like eller någonting sånt om ni vill se mer. One versus one. Eller bara Black Ops. Eller någonting annat. Se vad det kan vara. Oh shit, vad jag blev rädd. Oh my god. Vad jag får för sensens? Var är han? Shit, jag måste ändra min sens. Jag märkte att det var jävligt liten. Jag är på 8 och så på 9 då. Så är det mycket bättre. Jag tyckte... Nej. Vart tog han vägen? Var det han som gick där? Åh, herregud! Vad han ska hardscopa hela jävla tiden. Scope, no! Oh, så jag äntligen börjar få in där lite mer quick scooping. Holy shit. Ser man här borta, han kan vara här, vänta, vänta, vänta. Var han jag såg? Nej. Holy shit. Perfekt. Nej! Fuck you. Nej! Fan. 8-8. Jesus, vad han laggade. Såg ni? Det var han. Jag tyckte, oh, jävlar vad du laggar. Jag jäklar, vi köpte 40 kills. Wow, jag såg inte honom. Jag stod och kollade hur länge vi hade rekordat, så bara... Um...
Yeah, vi går in. Nej! Fan. Oh, jävlar, det var rätt jag dog. Oh my god, jag missade det där. Så ja, here we go. Here we fucking go. Jag tar du spanar borta. Nej, jag kan inte göra det utan. Spanar den här, ja, spanar där igen. Wow, han har inte grannat på det här. Jävlar vad det lagga. Han är den jävla spraysniper. Vad är det han använder jag inne? Så ja, nice. Tolv minuter. Nice. Oj, jag tror han hade livat. Oh my god, han springer vid henne. Jag hade inga ammo, fan. Nice. Jag är säker på att han kommer att... Ja, jag visste det. Jag visste att han skulle spana där. Spana där? Nej, jag kan inte spana där. Varför ska du lagga för? Mm-hmm.